det er något som glöder. Som bara dig göder. Åh, det kostar ingenting. Vi går runt i en ring. Det fanns aldrig någon under ton. Det var du som tappat tron. Ta mig fan. Jag står kvar, inväntar något slags svar. Du låter dig krävas. På sånt som nu ska upphävas. Jag blir mer fri. Ja, så får det bli. Jag vill ha en vän. Nu. Inte sen. Någon som jag bara vill väl. Helt utan såna där logiska skäl. Jag minns när jag var älskad. Nu lever jag mitt liv som mer eller mindre spjälkad. Tja. Mm.